Jag heter Mona Kristoffersson och jag är ordförande i föreningen Goda Krafter för ensamkommande i Ljungby. En förening som kom till när alla killarna här i Ljungby blev utkastade från sina boende efter att de hade blivit åldersuppskrivna. Imorgon, den 24 november, så är det exakt 5 år sedan den så kallade tillfälliga lagen, begränsningslagen, började gälla. Lagen som skulle ge Sverige det som statsminister Stefan Löfven kallade ett andrum i flyktingmottagandet. Men det blev inget andrum för de människor som var målgruppen. Eller för de människor som nu i 5 år slitit hårt för att hålla huvudet över vattenytan på de flyktingar, de asylsökande som lagen kom till för. Det Sverige som skulle ges andrum fick istället ett tungt tryck över bröstet. Och civilsamhället fick dra ett mycket stort lass för att kompensera där myndigheterna svek. Dessutom kom lagen att tillämpas retroaktivt. Så de som hade skyddsskäl när de kom och skulle bedömts utifrån just de skyddsskälen bedömdes plötsligt utifrån de nya reglerna. Ett direkt rättsvidrigt förfarande som saknar motstycke. Skyddsskälen och de ömmande skälen försvinner inte för att man skriver om lagen. Orsakerna till att man lämnar sitt land, sin familj och sin kultur försvinner inte för att man skriver om lagen. Tillfälliga uppehållstillstånd blev regel mot de tidigare permanenta uppehållstillstånden. Och den asylsökande kunde fortfarande inte få börja andas och påbörja sitt liv fritt från flykt. Utan fortsätter leva i stress över nästa gång ett beslut ska tas. Över sin framtid. Jag funderar mycket på vad detta gör mot en människa. Och hur ska hen kunna motiveras att integreras, lära sig språket och allt det som samhället kräver. Dessutom var lagen i sin skrivning högst otydlig och skapade en godtycklig tolkning och osäkerhet hos de myndigheter som skulle arbeta med detta. De som faktiskt möter barnen, ungdomarna och familjerna. Fick de här människorna något andrum, Stefan Löfven? Lagen var just tillfällig och gällde till juli 2019. Trots stark kritik från olika håll så förlängdes lagen ytterligare till 2021. Och just nu finns det ett förslag som i många delar innebär en permanentning av den tillfälliga lagen. Jag är rädd för att den nya lagen kommer att göra det ännu svårare att andas. Får flyktingarna något andrum i den nya lagen, Stefan Löfven? Eller ska Sverige fortsätta i den inhumana riktning man påbörjat? På den väg som bara skapar utanförskap, otrygghet och gör Sverige till ett land man flyr från, inte till.